Vill du leka med mig och ballongerna? Aha, du vill inte. Men snälla, du kan väl komma. Det är roligt att leka med ballongerna. Oj, du vill verkligen inte. Okej, men kom sen. Kom sen när du vill. Vad kan du säga med din kropp utan att använda ord? Pröva själv. Hej då! Hej då!